What's up YouTube? Henrik Screenstar här. Jag och min kollega Lil Henriks är tillbaka med ytterligare ett nytt moment, eller nygammalt moment. Vi ska prata lite ekonomi den här gången faktiskt. Som det här är vissa delar vi ska fördjupa oss i ekonomi och kanske förtydliga lite framförallt. Vi pratade om ekonomi tidigare, men nu ska vi kolla på lite andra aspekter. Som sagt, den video som finns om ekonomi kommer länkas. Och jag hoppas att härvid vi kommer lyfta kunskapen om ekonomi på ett lite mer allmänt plan, om vi säger så. Vi ska inte göra världens djupdykning. Och då ska vi prata om olika betalningsmetoder och lån framförallt. Som vi ser enligt innehållslistan här. Olika typer av lån, lite mer ränta, amortering och lite hur man gör på bostadslån. Kan vara värt att fördjupa sig. Så, men vi börjar med lite olika betalningsmetoder. Och det här är alltså olika sätt att betala på i sin butik eller online på nätet. I butiken, om man har lite koll på det, så är det framförallt kontokort, kreditkort. Skillnaden mellan konto och kredit är att kredit så delar man upp betalningen, lite som en delbetalning. Kontant, ibland, alltså att man har fysiska pengar. Swish, ibland också. Eller via faktura. De tre sista är ju lite ovanligare om vi säger så. Inte så vanligt förekommande. Däremot om vi går till online, där kan man direkt betala via en bank. Man kan väldigt ofta använda Swish, både konto och kredit, faktura och delbetalning. Så det kan vara bra att känna till att det finns massa olika betalmetoder så man kan variera det här. Både för säkerhet och dels för att, nej jag tror det inte dels för att, utan framförallt för säkerhet. Man har olika sätt att betala med som man kanske inte har kontanter på sig hela tiden. Kan vara lite bra. Och alternativt är att man kommer runt och många har olika sätt att betala på. Om det är kortkredit eller Swish och så vidare. Så möter man upp en större mängd folk som kan betala på olika sätt. Och man kan betala direkt vid köp. Och det gör man med följande betalmedel. Då är det kontokort då, Swish, kontanter. Eller via sin internetbank. Och om man köper online betalar man innan man har fått varan när man använder en direkt betalningsmetod. Annars kan man ju vänta och få fakturan senare i sig Klarna eller Kliro och så vidare. Så då får man ju kanske 14 dagar efter och så vidare. Men om man kör en direkt betalningsmetod då betalar man alltid innan. Och där finns ju en risk. Och det kan ju vara att om man köper någonting så kanske inte är det man har köpt. Man kan bli lite skammad. Så det finns en risk alltid med att köpa saker online innan man har fått varan. Till skillnad mot att köpa den i butik exempelvis. Och då går vi till efterköp. Faktura. Och då kan det ju tillkomma en fakturaavgift då. Jag tror de brukar ligga på runt 29 kronor. Och kreditkort ska vi förklara lite mer utförligt. Som vi sa, det är lite delbetalning. Men man samlar alla köp under, det kan vara exempelvis en hel månad. Och om inte hela beloppet betalas samtidigt så tillkommer ränta. Och då ska ni veta vad ränta är sedan tidigare. Det är alltså en liten extra summa man får betala. Och så kan man delbetala eller avbetala. Och där tillkommer också kostnad för ränta. Så att delbetala visst, det kanske känns bättre, men det tillkommer ränta. Och då kan kostnaden över tid öka. Och vi köper online eller i butik. Där alla de här betalningsmetoderna erbjuds. Betalar man efter att man har fått varan. Så till skillnad från tidigare med direkt. Så finns det kanske risken att det inte blir rätt vara eller det blir lite fel. Men här på efterköp så får man varan först och betala sen. Pros and cons, pros and cons. Och lite statistik. Kör vi på det bara för fun fact. Vi ser ju att bankkort och kreditkort är det vanligaste. Sen faktura. Direktbetalning är inte supervanligt men utmanas starkt av Swish. Så det här är ju de vanligaste sätten som svenska folket betalade med för 2 år sedan. Och då ska vi ta ett konkret exempel på ett kreditkort här då. En person har ett kreditkort och handlar för 12,5 en månad. När fakturan kommer väljer personen att bara betala 500 kronor av skulden. Då är det 12 lax kvar. Till nästa faktura. Utöver det så tillkommer det ränta. Och räntan, om den säger skulle vara på 10%. Så kommer det en årskostnad på det. Som är på 1200 kronor. Och skjuter man då upp beloppet.
12 000 kronor kommer därför att få betala 100 kronor i ränta hela tiden under året. Detta eftersom det är 12 månader på ett år och årsräntan är beräknad på 12 månader. Så ser vi, visst, man kan betala 500-ringen. Men om man gör det och inte resten, om det är 10% ränta, så måste man betala istället 1200 på hela året. Så det finns, som vi sa tidigare, pros and cons med kreditkort. Att du behöver inte betala hela summan, men det kan bli väldigt dyra räntekostnader. Kom ihåg att det kanske känns, det är bara 100 kronor i månaden. Ja, men på ett helt år. När det gäller ekonomi, tänk alltid långsiktigt, inte kortsiktigt. Det brukar inte hjälpa. Så hoppas ni lär er någonting av det. Och då ska vi titta på ett till exempel på en betalningsmetod, och det är via faktura. Och så här kan den se ut då. Nu har vi ett exempel, jag har dock blurrat namnet så att ni inte vet vem det är. Och då ska vi titta på de olika aspekterna. Vi börjar med det som kallas för OCR. Som vi ser är på vänster sida, understruket med rött. Det är ett referensnummer för betalning och det är unikt för varje faktura. Förfallodatumet som är inringat där i en liten box där det står betala senast. Det är då man måste se till att pengarna kommer in, och kommer ihåg att när man betalar via faktura kan det ta en bankdag innan betalningen registreras. Så det kan vara bra att betala någon dag tidigare. Om man går över det här datumet, då kan man få påminnelseavgift. Får man flera sådana så skickas det vidare och då kan man hamna hos farbror kronofogden, och det vill man inte. Och sen har vi nästa box lite mer på höger. Det är plusgiro eller bankgiro. Det är numret på kontot där pengarna ska sättas in. Jag ska snurra lite med muspekaren här, ska vi se. Där. Så här kan de som allt se ut. Det här är en Klarna-faktura. Som ett exempel. Där är en sån här stor svart blubb i mitten här. Där står det vanligen namn och liksom vart man bor och så vidare. Så om man får en sån här faktura så ska det stå ens namn här. Och det är ju individuellt. Men så här kan de se ut. Kan vara bra att känna till om, när man kör den första gången, så att man inte blir, vad är det här? Det är bara en massa siffror överallt. Mm. När man betalar sen så ska man alltid föra in vilket bankgiro eller plusgiro det är. Vilket OCR man har. När det ska betalas och hur mycket pengar. I det här fallet är det 0 kronor summan är betalad. Men det kan vara bra som sagt få den tryggheten i att jag har i alla fall sett lite hur en faktura ser ut. Så man inte får panik och bara okej, det är ett papper, massa siffror. Jag fattar ingenting, jag klarade av det här. Bättre att ni vet än att ni inte vet. Så, om vi ska ta och fundera då. Och här får man gärna skriva i kommentarsfältet vad man funderar på. Vilka för- och nackdelar det finns med de olika betalmetoderna. För individ och för företag kan man lägga till. Och om du fick handla på nätet, hur skulle du vilja betala och varför? Skriv det i kommentarsfältet. Så nyfiken att veta vad ni skulle välja. Och då ska vi gå in på del 2 av just den här föreläsningen, och då är det lån. Vi behöver konstatera att det finns olika typer av lån. Den vanliga är bolån, som man lånar kanske när man ska köpa hus. Här är räntan väldigt låg, det vill säga räntan på lånet som tack för att man har fått lånet från banken. Och bostaden är för det mesta en garanti för det här lånet. Sen finns det blankolån och privatlån som är till för konsumtion. Hög ränta. Mycket högre ränta än bolån. Och de kan variera från, säg, 10 000 upp till 600 000 i sådana här lån. Sällan man får låna miljoner. Sen har vi de här som kallas för snabblån och sms-lån, också för konsumtion. Väldigt små summor, men väldigt, väldigt dyra lån. Superhög ränta och väldigt kort återbetalningstid. Det här är en fruktansvärd lånefälla. Som är lätt att gå i. Jag behöver bara lite. Men det kan vara väldigt, väldigt tvåsiffrigt höga räntor. Och man kan bli väldigt skuldsatt om man kör mycket sms-lån. Så tips från coachen. Gör inte det. Och sen har vi studielån. Där är det låg eller ingen ränta alls. Och väldigt lång återbetalningstid. Cirka 25 år. Kan vara bra koll på de här olika lånen. Vilka som finns. Och som sagt, röd flagga för sms-lån. Varning, varning. Ränta och amortering, det här har vi pratat om tidigare i ekonomi. Men vi ska ta och fördjupa lite, framförallt kanske runt räntan. För många gånger i de här lite mer översiktsföreläsningarna så gräver vi inte så djupt hela tiden. Men nu ska vi gräva lite djupare, framförallt när det gäller räntan. Vi vet sedan tidigare att räntan är kostnad för att låna pengar. Banken lånar ut pengar, ger att låntagaren betalar ränta till banken.
privatpersoner lånar ut pengar till banken genom att ha ett sparkonto på banken och då får man ränta tillbaks. Och då ska vi lära oss några nya begrepp just för att gräva lite djupare om det här runt räntan och fördjupa våra kunskaper. Räntesats, det uttrycker storleken på räntan i procent av ett lånebelopp. Så det här kan vara ett ord som när man förhandlar sin ränta med banken så säger de det här ordet. Kan vara bra att känna till det som inte bara, vadå, vad menar du nu? Att det är storleken på räntan i procent av lånebeloppet, så det är alltid i procent, kom ihåg det. Fast ränta, räntesatsen bestäms över en viss tid, till exempel 2 år. Det här är det man kallar, om man läser på nyheter, att man binder upp räntan på sig 2 år. Och då ändras den inte. Utan då är det samma ränta hela tiden. Till skillnad mot rörlig ränta. Och då styrs den av marknaden. Och därför varierar den. Den kan vara lägre i vissa perioder, men den kan också vara högre. Lite mer risktagande. Beror på vad man vill ha. Och amortering, som vi har nämnt tidigare. I tidigare föreläsningar. Avbetalning på en skuld eller lån. Viktigt här framförallt är, tycker jag, att ni kan skilja på fast och rörlig ränta. Och då känna till att den fasta räntan, visst, den kanske inte kommer vara lika lägre utan kommer vara fast. Men den är lättare för att säga göra en budget. Man kommer veta exakt vilken summa man ska ha i 2 år. Den rörliga, visst, du kanske får betala mindre i längden men det går lite mer upp och ner. Det kan vara osäkert och det kan komma att ändras väldigt snabbt. Och få då lite ekonomiska konsekvenser. Kom ihåg med ekonomi, pros and cons hela tiden, avvägningarna man gör. Så, och då ska vi ta ett exempel här och titta på bolån. För många kommer ju förr eller senare köpa hus eller säg lägenhet. Då ska vi djupdyka lite i det och kolla hur det går till. Man behöver en kontantinsats alltid när man köper en fastighet. Och det är en del av bostaden som man måste kunna betala med egna pengar. Och det är 15% av bostadens värde som ni ser markeras i grönt där på i lilla bilden. Så man måste alltid liksom ha de faktiska pengarna på sitt konto, 15% av vad den kostar. Och sen beräknas det på inkomst, det vill säga återbetalningsförmågan, styr hur stor belopp man får låna. Så lånar man själv, ja, kan vara lite svårt. Är man flera, ja, lite lättare. För det handlar om, kommer du kunna betala av det här lånet eller inte? Det är det banken räknar på. Och kan man inte det så kommer man inte få låna. Sen finns det lite olika lagkrav för amortering. Om belåningsgraden är över 70%, det vill säga 70% av hela lånet, så har man 2% per år. Om belåningsgraden är mellan 50-70%, då har man 1% per år. Och belåningsgrad under 50% ger inget. Och vad betyder det här då? Jo, säg att man lånar under 50% för att köpa ett hus av totala kostnaden. Då är det inget amorteringskrav. Får man välja själv. Och lånar man då mellan 50-70%. Då är det krav på 1% amorteringskrav av hela kostnaden. Och över 72% amorteringskrav per år. Så där har vi konstaterat det. Så kom ihåg. Kan man låna under 50%. Då behöver man inte betala amortera av någonting. Så det kan vara viktigt att komma ihåg. Och som sagt. Är det mellan 50-70%. Så är kravet på 1% per år då, inte per månad. Viktigt att komma ihåg, annars kan det bli jättedyrt. Och 70%, 2% per år. Så det finns ju lagkrav på amortering och det är baserat på tidigare finanskriser. Där folk bara lånade och inte kunde betala av. Så därför finns det nu amorteringskrav. Det kan vara viktigt att komma ihåg när man i framtiden ska köpa hus eller lägenhet. Och för själva amorteringskravet då. Belåningsgraden där lånebeloppet är högre än 4,5 gånger sin årsinkomst, lika med 1% per år. Det här är lite nördinfo som inte är superviktig. Utan det viktiga här är att komma ihåg de olika instanserna här för lagkraven för amortering, tycker jag. Om man ska djupdyka i just själva amorteringen kopplat till ett bolån. För där är det man kommer liksom beräkna på det mest och som privatperson liksom kollar på det mest att okej, om jag lånar så här mycket, hur mycket behöver jag amortera, vad är räntan och så vidare. Det är där man räknar sin budget. Och med det sagt, glöm inte att subscriba, ringa på klockan och likea och kommentera videon. Så hoppas jag och min kollega Lille Hendrix att ni nu har fått lite mer kunskaper om olika betalningsmetoder och lån. Jag kommer länka den andra föreläsningen om ekonomi här så ni kan göra bäst i att kombinera dem. Och så ses vi nästa gång. Ha det så bra. Class dismissed.